Tack, fru talman. Ja, det här är ju verkligen livsavgörande lagstiftning. Svårt sjuka människor väntar på organ. Och samtidigt vill de absolut flesta i vårt land donera sina organ om det kan vara till nytta för någon annan den dagen när vi inte längre själva behöver dem. Och det här beslutet kommer att säga, som jag är väldigt tacksam för, det är implicit att varje vuxen beslutskapabel människa har ett fritt val att göra, men också ett ansvar att göra sin vilja känd. Lagar och regelverk kommer tydligare utgå från den förkrossande majoritet av oss som vill donera, men samtidigt ovillkorligen respektera den som sagt nej, fru talman. Och våra anhöriga ska inte längre ha veto, utan uppgiften ska vara att förmedla vår vilja vidare till sjukvården. Beslutanderätten ska vara vår egen och ingen annans. Och med den lag vi snart röstar igenom, fru talman, blir allt det här tydligt. Anhöriga ska inte berätta över våra kroppar. De ska inte tvingas fatta svåra beslut heller när livet just har rasat och de antagligen mår som allra sämst. Däremot ska anhöriga få mer stöd. Tack för det, Sofia och övriga i Centerpartiet. Det är en viktig och bra förbättring. Beslutet vi kommer fatta innebär också att vi kommer att hjälpas åt mellan länder. Det nordiska njurbytesprogrammet behöver stärkas och utökas. Det blir också tillåtet att ge oss intensivvård för att rädda våra organ när vi ska dö, så länge det inte medför mer än ringa smärta eller ringa skada. Det vill säga så länge vi inte lider mer, och förstås så länge det inte hindrar oss från att få den vård vi själva behöver under vår sista tid. Det här kommer att rädda liv. Att sjukvårdspersonal kan vårda våra kroppar, min kropp eller någon annans, för okända andras skull, när hoppet är ute just för oss. För de människor som desperat behöver nya organ betyder ju det här beslutet liv istället för död. Jag tycker att det fattas en sak. Och det är att livsavgörande organdonationer kräver mycket avancerad vård. Och det är väldigt viktigt, tycker jag, och väldigt positivt, det beslut som denna riksdag tidigare fattat, att vårt land behöver fler vårdplatser. Fler kunniga människor som fångar upp oss när livet går sönder. Men jag hade ändå velat att vi nu tydligt sa att just intensivvårdsplatserna, som är det allra yttersta skyddet, just de måste bli fler om vi nu ska kunna rädda fler liv med organdonation. Så därför, fru talman, ställer jag mig nu bakom reservation 3.4, den liberala reservationen om just fler intensivvårdsplatser. Det är viktiga steg framåt, fru talman. Vår dödlighet är ju 100-procentig, så är det ju. Men den dag jag dör, så är det större chans med dagens beslut att jag kanske kan hjälpa, kanske så mycket som 8 andra personer. Den här lagen, det nya beslutet som kommer fattas, det ökar chansen att den dag jag inte längre själv behöver min kropp, så kan den faktiskt ge någon annan livet tillbaka. Tack.